dagens Zoom-program som heter Nyhetens vägar ska vi titta lite närmare på utrikesbevakningen i TV och framförallt då på vilka olika källor och informationskanaler man använder sig av. De här bilderna är tagna av ett amerikanskt nyhetsteam. Platsen är El Salvador, Centralamerika. Det är ett litet land, inte större än Småland, med 4 miljoner invånare och styrt av en militärjunta. Från det här landet får vi genom tidningar, radio och tv rapporter och beskrivningar om gerillakriget. Om mord och massakrer på civilbefolkningen. Vi får också se och läsa om utplånade byar. Händelser i det här tragiska, blodiga inbördeskriget har omvandlats till nyheter. De här bilderna visas i ett 100-tal olika tv-kanaler runt omkring i världen. Även här hemma i Sverige, i Aktuellt och Rapport. Nu vill alltså Ingmar ha en bit på det här till dagen så att du får plocka fram vad som finns av material. Och i varje fall bilder från El Salvador finns ju mycket. Ja, det gör jag. Just det. Just det. I alla fall, du får ju gå tillbaka då och börja med de här uppgifterna som New York Times hade för någon vecka sedan om att det finns en planering inom amerikanska statsledningen för blockad och till och med invasion på Kuba. Vi får gå tillbaka dit, för det hände ju när vi hade ubåtsaffären i Sverige, så att den historien försvann ju lite grann. Vi skulle ha tagit upp det då om vi inte hade haft den här ubåtshistorien som hade lagts över hela programmet. Det är en typisk sak som hamnade redan i skuggan för den här jättelika händelsen i vår del av världen. Tiden har det här börjat och nu bryter vi fram i dagshuset. Det finns andra supermakter som förföljer andra småstater. Vi kan identifiera oss bättre med Nicaragua och Kuba nu. Men då gör du det där idag. Ja, okej. Det är bra. Fabiana Petersens är en av de 6 programmedarbetare som den här dagen arbetar på Rapports utrikesredaktion. Det är drygt 10 timmar kvar till kvällens sändning. I det här programmet ska vi följa Fabians arbete med hans inslag och se närmare på hur och var han får sitt material. Vi följer nyhetens vägar från El Salvador till Sverige och Rapport. Jo, nu går jag igenom här alltså de senaste telegram som kom in igår kväll och ser om det står någonting om detta som vi sysslar med idag. Det handlar då om telegram som säger någonting om El Salvador, Nicaragua och USAs inställning till vad som händer just nu i Centralamerika. Och jag försöker alltså hitta underlag för dagens inslag i telegrammen här som kommer då från de stora internationella nyhetsbyråerna. Gerillafronten El Salvador uppmanar på torsdagen alla demokratiska krafter i Centralamerika att öppna en dialog för att avbryta den väpnade konflikten i Salvador. Och därigenom minska hotet om militär intervention från USA. Det finns en rad telegram som handlar om det här rätt så stora temat som ju där flera länder är inblandade alltså. Och det gör att man kan få en ganska allsidig bild då, från flera olika håll så att säga. Ja, det verkar inte vara mycket mer i gårdagens telegram, så du ska gå in och titta om det har kommit någonting idag på morgonen. Mm.
är vi nu inne i filmrummet. Där kommer alltså en massa telegram här från världens stora ledande nyhetsbyråer. Samtliga västliga naturligtvis. Det är ju ofta något som sägs om nyhetsförmedlingen att den är väldigt influerad av västliga nyhetsbyråer. Och man får naturligtvis försöka hålla det i minnet när man läser om de här nationella nyhetsprogrammen här. Det kommer också inslag från till exempel östeuropeiska nyhetsbyråer och från tredje världen. Men de är ju ganska få ändå förhållandevis. Det finns fyra stora västliga nyhetsbyråer. UPI och AP, båda i New York. Reuters i London. AFP i Paris. Från byråerna sprids det ut nyheter till kunder i hela världen, samtidigt som det hela tiden strömmar in nyheter till byråerna, där de bearbetas, sorteras och gallras, för att sedan spridas tillbaka till de olika länderna. Här i New York ligger AP, Associated Press huvudkontor. Det här är världens största nyhetsbyrå som har ett världsomspännande nät med över 500 anställda korrespondenter. Varje dag kommer här in cirka 17 miljoner ord. På dataskärmar bearbetas och redigeras telegram och artiklar dag och natt, som sedan sänds iväg med hjälp av telex, radio eller satellit till APs kunder. Utanför USA har AP över 5000 prenumeranter i 109 länder. Men hur får AP in sina nyheter från exempelvis El Salvador? We have our own staffers in El Salvador and we have a regional headquarters in Mexico City, and we supplement our staff in Salvador with reporters and photographers from Mexico City that go down in a rotating process. What kind of difficulties do you have in collecting news from areas like El Salvador where there is danger is certainly yes. One of them, the hazards of news gathering on the among the guerrillas on one hand and the rightists on the other hand. It's extremely hazardous because there are no clear front lines or battle lines. Any area of the country may be a hazardous zone for a reporter, and they're not always journalistic credentials are not always respected. Television a newsman was murdered in Nicaragua, as you know, and there have been many casualties in Salvador, primarily among journalists, Salvadorian journalists, more than foreign journalists. So hazard is one of the main problems in getting accurate information and getting it quickly. Another problem is, naturally, each side has its own axe to grind, so to speak. And so it's, you're not going to get a full picture from interviewing one group or one person. You have to cover the whole gamut in order to get a good balanced view of what's going on down there. It's very difficult. Mm. So you have sources on both or all the different sides? Oh yes, we have sources on both sides. Trying to get to those sources at the same time, quickly, is often difficult. If not for communications reasons, because you can't pick up a telephone, for reasons, as I mentioned earlier, it's difficult to cross certain areas. Över hela världen har AP lokala kontor som översätter och för nyheter vidare till respektive lands tidningar, radio och tv. Alla kontor får inte alla nyheter, utan det sker en gallring och sortering innan de skickas iväg. Hit till APs kontor i Stockholm kommer bara en liten del av nyhetsflödet. Och här kommer några just in på den här remsan. Så
så här ser det ut. Och den här servicen... Här har vi då från New York, vi har från Moskva, vi har Washington, Hamburg och så vidare. Vilka av de här telegrammen tror du att ni kommer att bearbeta och skicka vidare? Ja, vi har ett telegram här från Washington som handlar om att Reagan-administrationen tänker att ändra på CIA:s organisation tydligen. Och det här är ju en sak som har stort intresse för även för svenska tidningar. Så den kommer vi med säkerhet att ta hand om. Hur fungerar de här dataskärmarna? Ni skriver alltså direkt in på datorn de artiklar som ska skicka vidare ut? Ja, det gör vi. Vi läser igenom nyhetstelegrammen och sen skriver vi av de här på datorerna. Sen trycker vi bara ut dem till olika tidningar beroende på vad vi sätter för kod på dem. Om vi ska skicka ut till exempel till Rapport, så skriver vi ut det på linje 011. Ska vi skicka det till Hongkong så blir det alltså 017. Moskva blir 02 och så vidare. Hit till Rapportredaktionen kommer det flera gånger dagligen in nyhetsbilder från hela världen via Eurovisionsnätet. Men det är inte säkert att filmerna som visas just nu kommer till användning i kvällens program. Nej, för övrigt är det ingenting annat, utan det är ett beroende av det här. Det kommer ingenting in. Ja, det kom alltså ingenting den här gången som var särskilt användbart för mig, inte alls egentligen, utan alla inslag handlade om andra saker. Men det här är ändå ett väldigt viktigt instrument som vi har här när det gäller uttrycksnyheterna, eftersom vi ju då när vi gör dagsaktuella saker ofta inte har några färskare bilder att ta till, om de inte kommer speciellt från våra korrespondenter i landet. Och det här är alltså då bilder som vi får via EBU, som är den europeiska radiounionen, där vi deltar med ett utbyte av nyheter. Och där då egentligen alla europeiska nyhetsstationer är med, även amerikanska. Det är europeiska nyheter både från väst och öst, fast från östsidan kommer det relativt sett mycket mer sällan än från väst. Viz News och UPITN är de två stora nyhetsbyråerna för nyhetsfilm, bägge med sina huvudkontor i London. Viz News är störst och har fotografer i nästan varje land, som här i Jerusalem. För fotografen och journalisten gäller att vara på plats när något händer, som kan vara av intresse för Viz News omkring 200 kunder. De finns i praktiskt taget varje land som håller sig med TV. Men arbetet måste samtidigt ske så billigt och effektivt som möjligt för att det ska löna sig att sälja nyhetsfilm. Här skickas filmen med första flyg till London för framkallning. Efter bearbetning sänds filmen på Eurovisionsnätet eller skickas med flyg eller satellit till andra delar av världen. Viz News och UPITN svarar för hälften av de utlandsnyheter som Sveriges Television får via Eurovisionsnätet. I Lundsekot i fortsättningen handlar det om att det blir lättare att använda myndigheternas dataregister. Skatteflyktsklausulen behövs det. Dagens Eko och TT:s nyhetssändningar är också möjliga nyhetskällor när Fabian arbetar fram sitt inslag. Men vi fortsätter närmast till Mellan. Ja, det är inte mycket. Det var ett telegram här bara som precis motsvarar ett telegram som jag hittade ändå i morse. Och där sägs det då att grillan i El Salvador uppmanar alla demokratiska krafter i Centralamerika att
nu öppna dialog för att avbryta den väpnade konflikten där. Man är alltså rädd för det här som har sagts från USAs håll, att man kan komma att intervenera kanske, eller att på något sätt göra någonting drastiskt för att hejda gerillans framryckning. Så att där hade jag redan, och det kom också nu i Ekot som ju läser precis samma telegram som vi gör. Och det gör att jag fick egentligen ingen ny pusselbit just nu. Men det kommer säkert mer under dagen så. Libyen har krävt att Saudiarabien ska dra tillbaka förslaget. Syrien och Irak har kritiserat det. Den så kallade vägrarfronten som består av Algeriet, Libyen, Syrien, Sydjemen och den palestinska befrielsefronten PLO. Ja, här har jag då också några tips som jag nu kommer att gå igenom och som jag redan har tittat på. Där har jag gått igenom tidningar från två veckor tillbaka. Det är internationella tidskrifter som vi får då här i utrikesgruppen. Franska Le Monde, som är en ansedd tidning med väldigt mycket seriös kartläggning av vad som händer utomlands. Och sen är det då välkända New York Herald Tribune här som jag också har använt. Och jag har tittat i en del andra tidskrifter också. Financial Times. Den ligger här lite grött på golvet. Det är ju slaviga arbetsplatser som vi har. Journalister. Vi försöker hålla reda på det, men det kommer ju in så fruktansvärt mycket material så det är väldigt svårt att egentligen sortera det som man skulle vilja. Men det här är också en väldigt bra tidskrift som då i och för sig mest ekonomiskt inriktad, men som också har rätt mycket utvecklat material. Det svåra är ju alltid när man håller på med den här typen av rapportering att jag har ju egentligen ingen riktig förstahandsinformation. Jag har inte själv varit där och sett vad det är som händer. Utan jag måste nu bilda mig uppfattning om att läsa de här tidningsklippen och telegrammen, vad det är som har hänt egentligen. Och i allmänhet stämmer ju uppgifterna rätt väl med varandra, men i vissa fall kan det vara skillnader alltså i uppgifterna. Då får man försöka bedöma vad det är som verkligen har skett. Och då kan man ibland kanske ringa till det landet få att tala med den svenska ambassaden. Det kommer man nog göra senare i eftermiddagen när det gäller det här. Tala med ambassaden på Kuba och kolla en del uppgifter som kanske inte är helt klara. Riktig den gamla nyhetstarmen på honom. Ett annat sätt att föra hit nyheter till Sverige är genom utrikeskorrespondenter. Här samtalar Olle Stenholm med rapportskorrespondent i Washington, Jan Sandqvist. Jag träffade några av dem igår då på det här mötet. Jag talade om tidigare. Ja. Och där fanns ju några som säkert skulle kunna ställa upp på det här. Och det är just den här frågan. Det skulle kunna göra. Ja. Det tycker jag. Och gärna då också fråga dem naturligtvis. Hur de anser att man ska tolka de här lite motstridiga uttalandena som har gjorts av presidenten, utrikesministern och försvarsministern. Ja, just det. Har ni de bilderna hemma du förresten? Vilka bilder? Det här är National Press Building i Washington. Här ligger Sveriges Radios kontor. Hur är du att arbeta som nyhetsjournalist för Rapport här från USA? Låt mig först säga det. Skillnaden att jobba som tv-journalist och att jobba som skrivande journalist eller radiojournalist, och framförallt att jobba som tv-journalist i USA, det är ju framförallt det är två saker som avgör hela vårt arbete, och det är ju tidsskillnaden först. Vi ligger på fel sida om tidsgränsen, så vi ligger alltid efter här när det gäller nyheterna. När programmet går hemma i Sverige, då har vi knappt börjat jobba på den här sidan. Vilket gör alltså att vi kan inte vara med idag. Det är en annan sak att vara korrespondent i Tokyo, för de ligger så att säga hela tiden före programmet där hemma. Det är den ena sidan. Den andra sidan är ju själva tekniken som sån. Hur får vi hem våra bilder? Vi har alltså en bild som ska skickas hem, och det finns bara två sätt att göra det. Ändå att man filmar det eller vad man gör, och så stoppar man ner det i en påse och skickar ett flygplan hem till Sverige. Det gör att vi måste vara färdiga med det inslaget klockan 1 på dagen här, för att kunna vara med i morgondagens program i Sverige. Så det gör att man måste tänka på ett helt annat sätt. Man måste tänka att det inslaget vi gör här nu, hur aktuellt kan det vara överhuvudtaget? Får vi se det lite längre? Det här kanske ska gå om 2 veckor hemma i Sverige. Och hur stort är intresset för den historia vi då arbetar med i Sverige? Det kanske har förändrats helt och hållet, så man inte tycker det här är något kul längre. Så att det avgör hela vårt sätt att arbeta, vad vi ska välja för någonting att arbeta med. Va? Och hur vi ska få hem det. Ja, hej du, hej.
Åsling, ja. Åsling kommer den 3 december. Vad ska han göra här då? Nästan varje dag har Janne samtal med rapportredaktionen i Stockholm. Det är en viktig kontakt. På det sättet kan han diskutera egna idéer och få information om vad som kan vara användbart för nyhetsprogrammet. Mm. Men vad har han för andra källor i sitt arbete? Vi har ju tidningar, vi har New York Times, vi har Washington Post, vi har Wall Street Journal till exempel här som jag läser varje dag, som vi allihopa gör. Vi har fler tidningar också som kommer hit till kontoret som vi tittar igenom, som man måste läsa igenom. A medicine cabinet somewhere in America. What the world needs is really... Sen måste vi då titta på alla de här nyhetsprogrammen på TV här. Och vi lyssnar på radio. Så fort man sätter sin bil så sätter man på nyhetskanalen på radio. För det är sådana också som bara matar nyheter hela tiden. Och på det viset, man föds hela tiden med nyheter. Det bara rinner in hela tiden. Och i hela den här mängden av grejer så utkristalliserar sig det. Alltid någonting man tycker att det här vore kul för oss. Och så börjar man hålla ögonen på det. Och så småningom så kommer man fram till att okej, det här gör vi ett inslag på. Man kan också föra hem nyhetsbilder via satellit. Men det är dyrt och tekniskt krångligt. Så det görs bara i undantagsfall. Ja, det är det när man skjuter på presidenten. Och tyvärr så är det så att när man skjuter presidenten i sånt här land, då är vi väldigt små från Sverige. För att då vill alla ha den här satelliten. Alltså. Och då gäller det att slåss, alltså, kniven i handen för att kunna tränga sig in i den här mängden. Därför att när man sköt på Reagan här för inte så ruskigt länge sedan, så beställde vi upp, som man säger, beställer satellittid. Plötsligt 5 minuter innan man ska skicka iväg sitt inslag, så får man plötsligt veta att nej, tyvärr inte. Därför att de stora bolagen här i USA har helt enkelt kastat ut oss. Ja, det kan man göra utan det där. Ja, visst. Betalar de mera pengar då? Köper ut det? Nej, de är så stora helt enkelt. Va? Så att några rättvisebegrepp existerar inte när det gäller stora nyheter. Då är det vem som slåss hårdast och starkast. Va? På rapportredaktionen skriver Fabian ut sin text till inslaget om El Salvador. Den akuta brandhärden är El Salvador, men lågorna hotar nu att sprida sig i en löpeld till en rad andra lättantändliga länder i Centralamerika. Ett område som ibland har kallats Amerikas bakgård. Närmast i tur står högerdiktaturen Guatemala, söndersliten av blodigt våld sedan lång tid tillbaka. Lika många människor dör där varje dag som i El Salvador, men man kan ännu inte tala om ett regelrätt inbördeskrig. I Nicaragua styr sedan 2 år en vänsterregim, och det är denna som USA nu anklagar för att smuggla vapen till gerillan i El Salvador. Och bakom Nicaragua står enligt USA Kuba och ytterst Sovjetunionen. En kedja av vapenleveranser och militär rådgivning som syftar till att störta de västvänliga regimerna i området. Allt enligt USAs synsätt alltså. Reagan och flera av hans närmaste män ser kriget i El Salvador som en avgörande kamp mellan västs legitima intressen å ena sidan och världskommunismens framträngande å den andra. Men det finns också röster i Washington som talar för en mjuk förhandlingslösning. Vilken av dessa linjer som kommer att vinna får den närmaste framtiden utvisa. Ingmar Odlander, som ju är dagens redaktionssekreterare, han sa att jag fick 3 minuter max. Så att nu gäller det att försöka knappa in på det här lite grann och se vad man kan göra med det. Där är det. Hur ringer du? Ja, vi fick in en sen uppgift här om att det har varit en massaker i El Salvador, en tragisk händelse som då Ekots korrespondent rapporterade ifrån. Och det är ju svårt för oss att hantera det här nu så här sent, därför att vi har inte kunnat kolla den här uppgiften och det är svårt att baka in på ett riktigt naturligt sätt, så att vi får lämna den åt sidan tills vidare och kanske återkomma till den imorgon. Nu ska jag titta på kartan här inne. Här på Rapports bildredaktion och tecknarstuga gör man kartor, diagram och teckningar som ska användas i kvällens program. Ja, det var jag som hade missat det, för jag såg inte ställningen. Ja, jag förstår. Okej. Okay. Men det grejer sig. Det grejer sig, va? Du tar med Nicaragua och Guatemala, just det. Ja.
Jag ska stava Kuba med K. Du, jag har tittat i alla kortböcker. Det står väl faktiskt med... Gör det? Ja, då så. Det är därför jag har gått. Jaha, okej. De här filmbilderna, som är tagna av ett amerikanskt nyhetsteam i El Salvador, har för någon månad sedan kommit via Eurovisionsnätet från UPITN i London. Filmen bandades vid sändningen och finns nu i ett arkiv på Sveriges Television. Fabian har genom rapportregister tagit fram bandet och nu sitter han tillsammans med en redigerare och ser igenom bilderna som eventuellt ska ingå i kvällens program. Ja, just det. Okej, hej. Texten har han redan skrivit. Men är det inte svårt att få bild och text att stämma? Jo, det är klart, men det är, vi får försöka ändra texten. För att trots allt så arbetar vi då i ett bildmedium. Och det viktiga är ju ändå att bild och text är överens. Och eftersom bilderna så att säga redan finns där, så får man försöka anpassa texten efter istället då. Om det stämmer. Det viktiga är ju då verkligen att så mycket som möjligt tala till de bilder som rör sig, så att inte texten säger en sak och bilden en annan sak. Det måste vara svårt att så här i arkivmaterial att hitta bilder som passar just till det som har hänt just nu, eller? Ja, det är det naturligtvis. Så det är ju kanske en svårighet just med tv-journalistik, att vi är begränsade på sätt och vis av bildmaterial. Men det är klart att det är ju vår unika fördel att vi har bilder, men samtidigt så innebär det på sätt och vis en gräns. Vi kan egentligen inte röra oss långt utanför det som bilderna talar om. Ja, okej, okay, du har allt det. Då tar vi nästa rulle då. Fabian använder här månadsgamla bilder för att göra sitt inslag. Vad kan man då göra för att få fram ett mera dagsfärskt nyhetsmaterial? Aina Bergvall är en ny korrespondent i Latinamerika. Tror hon att hennes arbete kommer att ge en bättre bevakning av dagsnyheterna? Ja, det kommer alltså inte jag att kunna bidra särskilt mycket till, tror jag, utan det får bli som hittills att man får ju dagligen telegrammen ifrån nyhetsbyråerna så att man kan följa den akuta utvecklingen. Och vi har också hjälp av Eurovisionssystemet som jag tror att ni har tittat på tidigare. Och det kommer naturligtvis att fortsätta. Men vad jag måste försöka i min planering av den här reportagen, det är att ta vara på trender, tendenser, saker som håller på att hända, en utveckling som förmodligen är ganska långsam oftast, men som ändå innehåller nyheterna. Men att jag ska kunna till exempel idag befinna mig i Guatemala och imorgon vara i Rio och berätta vad som händer i Rio, det är omöjligt på grund av rent praktiska omständigheter. Är ingen med på det här? Nej. Okej, då är kan du vara med i studion. Det är tydligen en kort synk här. Var det med Reagan? När hon har stött in tre. Ja, en kort synk med Reagan, ja. Inslaget om El Salvador blir här bara en bit av ett större sammanhang. Det man kan sakna i nyhetsprogrammen är just en bakgrund och fördjupning av nyheterna. Jo, men samtidigt så vet vi ju att vi som jobbar med television och nyheter i television ofta kommer till korta. Vi har liten kort tid på oss att skildra väldigt komplicerade händelser och skeenden. Och vi kommer aldrig att bli i nyhetssammanhang det här riktigt uttömmande informationskällan, utan man måste, tror jag, använda tv som en bit i informationsflödet. Man måste kombinera det med annat. Därför att på 3 minuter i rapport så kommer man en liten bit på väg, men det är en kort bit och det måste man vara medveten om. Central Amerika. Inbördeskriget i El Salvador i mycket måste ses som en de fattiga resning mot de rika. Och går ner svart. Ja. 307. 307, jaha, det var 7 sekunder för mycket, men det får väl Ingmar försöka ta ut med. Skulle inte det? Mot de rika, varför tror jag? Ja. Tack för det då. Ja. Programmet Nyhetens vägar sänds i repris ikväll klockan 18 i TV2. Och nu gör vi uppehåll fram till klockan 12, då vi visar programmet
hos Egil i Jakobshavn. Men först får vi lite information om en kommande programserie från Utbildningsradion.